Nu är den här, Volvos första sportbil på nära 15 år. Klarar den svenskt klimat? God kväll och välkomna till Trafikmagasinet, konsumentprogrammet om bilar och trafik. Ja, idag har jag bytt studiolampornas hetta mot nästan 50 grader i ökenhetta här i USA. För det är i det här grymma klimatet som världens biltillverkare prövar vad deras grejer verkligen tål. Och Volvo har som första europeiska bilfabrik satsat på en helt egen ökentestanläggning. Om Volvos hittills ganska okända ökentester alltså i Trafikmagasinet, men först det här. Japanska bilar översvämmar västvärlden och japanerna har fått namn om sig att bygga enkla, pålitliga och ekonomiska bilar. Så ekonomiska att bilfabrikerna i väst har kommit på efterkälken. Men nu kan Trafikmagasinet presentera ett helt unikt material som visar att de annars så duktiga japanerna ligger hela 7 år efter på säkerhetssidan. Vad vi talar om det är hur säker en bil är att färdas i. Ja, de här sensationella nyheterna har vi fått fram genom en specialbearbetning hos Folksam i deras databank som innehåller ungefär 650 000 olyckor. Och vi har valt att jämföra 3 stora japanska biltillverkare med 3 västtyska. Och det här ska vi reda ut tillsammans med forskningschefen på Folksam, Hans Gustafsson. Välkommen säga till dig. Tack. Det är chockerande siffror du kommer med. Ja, för många måste det vara chockerande siffror. Vi har ju känt till den här utvecklingen ett tag, men det är först nu som vi tycker att vi har tillräckligt stort material för att vara beredda att göra ett sånt här uttalande. Och för att göra det här materialet lättbegripligt, det består ju av en mängd olika siffror, så ska vi utgå ifrån de säkraste bilarna på marknaden som är Volvo, Saab och Mercedes. Och de ger vi siffran 100, indextalet 100. Och alla siffror över 100 betyder alltså att bilarna är farligare, har mindre säkerhet att erbjuda de åkande. Och vi börjar att titta med på den här gruppen som är Opel Ascona, Ford Taunus Sierra och Volkswagen Passat, de 3 västtyska. De får 115 och det betyder alltså att de är 15% farligare än normbilarna. Japanerna är samma klass som en Mazda 626, Toyota Carina, Camry och Nissan Bluebird får 135. De bilarna har alltså sämre säkerhet än européerna i samma klass. Hur vill du kommentera det här? Ja, jag vill berömma det som att det här är en bilbyggartradition som fattas. De ligger en generation efter. Skillnaden i den här gruppen är inte så stor som vad den är i de mindre bilarna. Därför att vikten betyder väldigt mycket för ökad säkerhet. Vi ska gå på nästa grupp på en gång och titta på den. Det är mellanklassen där vi hittar kändisar som Volkswagen Golf, Opel Kadett och Ford Escort. Och de får 125, siffran 125 som ska jämföras med Datsun Sherry, Mazda 323 och Toyota Corolla som får hela 180. De är alltså avsevärt mycket farligare. Ja, det här är här ser man de stora skillnaderna och här ser man också vad det betyder att forska på säkerhetsområdet. Och man kan alltså bygga även relativt små bilar idag med en hygglig säkerhet. 25% sämre än medelbilen, det är vad västtyskarna kan åstadkomma i det här läget. Men dit har ännu inte japanerna nått. Och skillnaderna blir ännu mer markanta, ännu större när vi tittar på småbilarna som vi ska göra nu. Och här tittar vi då på européerna Volkswagen Polo, Ford Fiesta och Opel Corsa. De får index 155 och är alltså ungefär en halv gång farligare än normbilarna som hade 100. Och japanerna då? Ja, Nissan Micra och Toyota Starlet slutar på index 235, alltså nästan 2,5 gång farligare än de bästa bilarna. Vad har du att säga om det? Ja, vi tycker ju att det här är mycket allvarligt och därför, det är därför vi för fram de här kunskaperna för att vi ska få bilköpare att värdera också säkerhetsfrågan eftersom det betyder mycket för folkhälsan vilken bil man väljer att åka i. Vi ska också förklara varför vi har gjort den här uträkningen i grupper. Vi har inte tagit modell för modell. Nej, vi tycker att det är rättvisare att göra på det sättet. Och vi kan alltså inte i det här materialet urskilja någon speciell bil. Eller vi vill inte urskilja någon speciell bil i materialet. På det sättet kan man alltså betrakta bilbyggartraditionen från olika länder och göra en sådan jämförelse. Men ändå vet vi att det skiljer inom grupperna. Jag menar att Golf är en säker bil, det har vi hört. Men Opel Kadett dyker upp här och det är kanske förvånande för många.
Ja, beträffande Opel och dess kadettmodell så har de gjort en fantastisk uppryckning de senare åren. Sen de fick den framhjulsdrivna kadetten som alltså idag är i nivå med de bästa bilarna på det här området. Det vill säga Golf har ju tidigare varit ett bra exempel på det. Men nu har kadetten nått även det. Japanerna då, är det lika illa ställt över hela linjen så att säga? Vi har ju tagit de tre stora märkena här. Nej, om man skulle vilja nyansera det budskapet lite grann så skulle man väl säga att Toyota oftast ökar gruppens, eller förbättrar gruppens siffror. Vad ska vi säga om de verkliga förlorarna här då som är Nissan Micra och Toyota Starlet? Det är ju moderna bilar. Ja, där är ju säkerhetsnivån enligt min uppfattning så dålig att man bör försöka påverka våra myndigheter att sätta säkerhetskraven på ett sådant sätt också för Sverige att den typen av bilar inte har någon plats på svenska vägar. Och i den här statistiken kan vi alltså utläsa att japanska bilar ligger 7 år efter. Det innebär att det är lika farligt att åka en modern, ny japansk bil idag som en 7 år gammal europeisk bil. Om jag fattar dig rätt. Och hur påverkar då det här olycksstatistiken? Jag menar att gamla bilar är farliga, det vet vi. Nu säger du att japanska bilar också är farliga att åka i. Är det det som höjer olycksstatistiken att vi åker japanska bilar? Ja, vi som sysslar med försäkring, vi har ju förhoppningen att utvecklingen på bilområdet ska leda till en ökad säkerhet i nya bilar. Om det är så att man byter bilar emot japanska bilar och man inte får någon förbättring i den utvecklingen, ja då får vi heller ingen säkerhetsutveckling på den andelen utav beståndet som kommer att bestå utav japanska bilar. Det kommer alltså ta tid att förbättra säkerhetsnivån och folkhälsan i Sverige med hjälp av bilbyte. Så du som försäkringsman ser hellre att vi åker europeiska bilar? Ja, det gör jag. Det här är kraftig kritik som du framför. Är du beredd på att du kommer att möta motargument här? Ja, den risken har jag naturligtvis insett. Men vi skulle inte våga göra ett sånt här uttalande om inte vi hade ett mycket säkert material och tillräckligt stort material för att diskutera de här frågorna med vem som helst. Tack Hans Gustafsson. Och vi får säkert anledning att återkomma till det här. Ja, att vår svenska Volvo används som normbil både här och internationellt, det är ju allmänt känt. Den är en trafiksäker bil, den liksom andra. I USA har den dessutom i status gått om både Cadillac och Mercedes. Och för Volvo i USA så gäller det nu att leva upp till sitt goda rykte. Och Volvo har i tysthet byggt en stor anläggning för ökentester i USA. Volvo är för övrigt enda bilfabriken i Europa med egen testanläggning i amerikanska öknen. Och vi har besökt anläggningen i Arizona. Vi hittar inga skyltar som visar vägen till Volvos testbana i Arizonaöknen, för här vill man helst jobba i fred och slippa nyfikna ögon. Slingrande vägar genom indianland leder fram till ett högt stängsel. Och här talar skyltarna sitt tydliga språk. No trespassing, tillträde förbjudet, manar de. Det är här nya Volvo-modeller som kommer om några år testas idag, men de är förstås noggrant undangömda när vi kommer på besök med vår kamera. Arizona Proving Ground, Volvos ökentestbana där värmen är det främsta hotet mot bilarna. Mellan 40 och 50 grader i skuggan är inte ovanligt och på en del av banan provar man just hur bilarna klarar att stå med motorn igång på tomgång. Det är när temperaturen i solen stiger mot upp mot 60 grader och väggarna håller den svalkande brisen borta. Ånglås i bensintillförseln är ett problem som inte får uppstå trots den extrema hettan. De här bilarna rör ingen på 3 månader. Men efter ett kvartal i solen plockas de isär och detaljerna granskas. Hur har de åldrats i solen? Volvo använder både svenska och amerikanska testförare som varje dygn kör flera hundra mil på olika vägtyper. Exakt samma procedur upprepas varje dag, samma vägar, samma hastighet och noggrann avläsning av instrumenten.
Grusvägarna i öknen sätter väghållning och fjädring på hårda prov. På kort tid rullar bilarna lika många mil som under hela sin normala livslängd. San Francisco är ju känt för sina backar och också där måste ju bilarna kunna fungera. Så därför provas de som här i 30% i lutning och med enbart 7 liter bränsle i tanken så ska de ändå kunna starta. 7 liter bränsle som ligger och skvalpar i ett enda hörn, men ändå så ska bränslesystemet fungera och bilen gå igång. Här kollar man också hur vätskenivåer i bromscylindrar, kylare och motor klarar extrema lutningar. Hur är det med handbromsen till exempel? Simulerad stadskörning med häftig acceleration och snabba stopp vid vita markeringar som ersätter trafikljus. Testförarnas jobb är mer ensidigt än tufft. Här nöter man varv efter varv, timme efter timme, 7 dagar i veckan. Med specialvagnen på släp kan bilen bromsas med olika belastning. Upp till ett par ton kan den här vagnen bromsa och det gör påfrestningar på motor och kraftöverföring enorma, speciellt i den starka hettan. Testbanan är 3,5 kilometer lång och alldeles intill ligger den egna verkstaden där bilarna plockas ner och olika detaljer kollas. Hur har de klarat påfrestningarna? Svenska tekniker flygs över var sjätte månad för att klara den här servicen. För på en stenhård marknad gäller det att vara bäst. Fel måste upptäckas innan kunderna gör det. I en avdelning vi egentligen inte ska se hittar vi en Mercedes. Volvo lär av konkurrenterna och det allra viktigaste i USA det är att bilen är pålitlig. På vägarna här till exempel så är det ingen som stannar och hjälper någon som har fått stopp längs vägen. Varför det? Jag tror man är rädda helt enkelt. Man vågar inte. Det har hänt för mycket rån, överfall och så vidare. Så att man blir stående tills en highway patrol så småningom kommer att hjälpa en eventuellt. Ökendammet tvättas bort efter dagens tester. Det här är Volvos sätt att försöka behålla ledningen bland europeiska bilar i USA. Det är också här i Arizonas öken, kanske mer än i Göteborg, som Volvo lägger grunden till vad många kallar svensk kvalitet. I nästan 15 år har Volvo saknat en sportbil som skulle behövas för att locka nya kundkategorier till märket. Förra gången så hette den P1800 och den blev en klassiker. Idag är P1800 en samlarbil, värd mycket mer nu än när den var ny. Men ska då också den här bli en samlarbil? Ja, frågorna är många kring Volvos holländska sportbil modell 480. Under våren ska den börja säljas, men redan har åtskilliga tecknat kontrakt på bilen utan att ens ha sett den. Ja, vi har inte bara sett den, vi har konsumentgranskat den ingående, för det är många spännande frågor kring Volvos första framhjulsdrivna bil, Volvo 480. Nej. Det här är ingen Honda Accord, även om karossformen är förvillande lik japaner. Det här är istället holländska Volvos nya sportbil. Och den modellen, den heter 480 ES.
Inte nog med att karossformen är ganska avancerad för konservativa Volvo. Det är också Volvos första försök med en framhjulsdriven bil. Det är långt ifrån en folkbil. Det märks inte minst på priset som är högt. Eller vad sägs om 126 000 kronor som 480 kommer att kosta. Servicekostnaderna för de 3000 första milen, ja, det har vi ingen aning om vad de går på. Det är nämligen ännu inte framräknat. Dörrarna är stora och breda och det gör det lätt att kliva in i 480. Stolarna är också bekväma och det är lätt att hitta en bra inställning för att få en fin körställning. En intressant detalj är datorn som automatiskt går igång när man sätter på tändningen. Bland annat talar datorn om hur det står till under huven, men också exempelvis hur långt man kan köra på den bensin som finns kvar i tanken. Med ett vridreglage på instrumentbrädan kan man också själv bestämma vad man vill veta ifrån datorn. Exempelvis hur det står till med yttertemperaturen, oljenivån, kylvattnet och så vidare. Instrumenteringen, ja, den ser ganska rörig ut, men den är faktiskt bättre än den verkar, bara man väl vant sig. Stötupptagande paneler gör den inre säkerheten hög. En originell finess är att man kan tända bilens varselljus och låta det vara tänt när man går ifrån bilen. Ljuset släcks automatiskt efter några sekunder och då har man ju belysning när man exempelvis går ur ett garage. I baksätet på 480 finns ingen hel soffa utan två separata stolar med ett låsbart mittfack emellan. Stolarna är i sig själva väldigt bekväma. Men huvudutrymmet upp mot taket, det är väldigt dåligt. Benplatsen fram, ja, den räcker till, men det är inte mer. Så egentligen så ska man väl beteckna 480s baksäte som reservsäte. Bagageluckan är egentligen själva bakrutan som öppnas. Tyvärr är lasttröskeln hög och lastutrymmet är heller inte mycket att skryta med. Två stora och två små väskor går in. Ska vi så se hur Volvo 480 klarar den svenska vintern? Här visar termometern på minus 23 grader. Och då, ja, då är det riktigt kallt. Bilen har stått ut över natten och ska nu startas helt enligt instruktionsboken. Ja, det där låter ju inget vidare. Batteriet verkar inte att räcka till. Kanske är en av anledningarna till det de automatiska varselljusen som går på vare sig man vill eller ej och därmed tar ström ifrån starten. Nej, någon start blev det inte i den här tempen. Vi fick allt ta till startkablar för Volvo. Men även om 480 var svårstartad i svensk vinterklimat så trivs den desto bättre på svenska vintervägar. Köregenskaperna är mycket bra och 480 är tämligen okänslig för olika väglag och sidvind. Så långt har Volvo verkligen lyckats med 480. Men 480 är inte speciellt tyst. Redan i fart kring 90 blir motorljudet surrande störande och femman, det är absolut ingen bensinsparaväxel. Men vindljudet är lågt och det kan man tacka den extrema kilformen för. Här ser vi tydligt hur bilen nästan är som en kil. Mycket av de goda köregenskaperna, ja, de beror naturligtvis på framhjulsdriften. Tacksamt kan vi också notera att ryck i ratten vid acceleration är helt borta. Inte heller vibrationer vid kraftiga styruppslag och det är ju annars ganska vanligt på framhjulsdrivna bilar. De goda köregenskaperna kommer också till sin rätt på småvägar. Det spelar faktiskt ingen roll om det som här är en hal svensk vinterväg. Det är inga problem att få 480 att gå dit man vill. Men värmen är sämre än andra Volvo-modeller och det tar flera mil innan värmen blir riktigt, riktigt bra. Vårt testexemplar verkade dessutom inte riktigt färdigt. Det fanns knarr och knirk ifrån inredning och det man inte van vid från en Volvo. Men det är ändå ingen överdrift att påstå att 480 är en av de absolut bästa vägvagnarna på svenska marknaden. Inte bara för väghållningen är bra utan också för att bilen är lättkörd och bekväm för föraren. 480 är ju en ganska liten bil, bara 4,25 lång och det gör den också bekväm att hantera i stadstrafik. Närsikten framåt, ja, den är mycket bra
och det beror på att huven sluttar så markant neråt. Och snett bakåtsikten är heller inget fel på, vilket underlättar en fickparkering. Men det tar bara lite tid att vänja sig vid var bilen slutar. Den slutar exakt vid bakrutan och det har man lite svårt att tro. Man tror gärna att bilen är lite längre än den är. När vi ändå håller oss i stadstrafik så kan vi konstatera att bensinförbrukningen i stan enligt Konsumentverket är 0,95 och på landsväg 0,74. 95 oktan i blyfri bensin går utmärkt. För att ytterligare känna på 480s väghållning tog vi till en slalombana. Utslaget av ett sånt här prov kan visserligen mycket bero både på förare och på däcken. Men det ger ändå ett bra hum om hur pass spårsäker bilen är, till och med på det här ganska besvärliga vinterunderlaget. Se själva hur bra 480 uppför sig. Under huven, ja, där hittar vi en tvärställd fyrcylindrig motor med enkel överliggande kamaxel. Cylindervolymen är på 1721 kubik och effekten 109 hästar eller, om man så vill, 80 kilowatt. Motorn är från början en Renault-konstruktion som Volvo vidareutvecklade och bland annat försett med bränsleinsprutning. Det ser väldigt rörigt ut med massa slangar och kablar, men servicepunkterna sitter ändå bra åtkomligt till. Ja, någon speciellt raffinerad teknik hittar man inte under skalet på den här holländska Volvon. Det är gamla beprövade konstruktionsidéer som finns på många andra bilar. Men Volvo har gjort det kanske lite snyggare, lite mera finess. Framvagnen, det är fjäderben, men man har också gjort den självstabiliserande. När man exempelvis kör med framhjulen på olika underlag så ger den här konstruktionen säkrare köregenskaper. En annan liten finess är att man har gjort en hjälpram här. Där man har då motor och växellåda och hela framvagnsupphängningen i. Den hjälpramen är upphängd i gummi och det betyder att man eliminerar vissa vägljud ifrån karossen. Alltså en tystare färd. Men det här blir man inte glad åt när man ser. Det är en gammaldags idé med såna här balkar och massa skarvar fram och tillbaka. Sånt brukar man inte se på moderna bilar. Men som tur är med den här konstruktionen så har Volvo gett 40% av karossen i form av galvaniserad plåt. Och det är sannligen tur när man har valt den konstruktionen. Och det här ser väl heller inte så roligt ut. Det verkar ju inte ens vara färdigt. Sånt ska man väl inte behöva hitta på en bil för en bra bit över 100 000. Här hittar vi tanken. Det är plast och den är alltså formgjuten efter det utrymme som finns här. Och här hittar vi bakaxeln. Riktigt gammalt hedligt grovsmide skulle man kunna säga. Det är en väldigt enkel axel, en stel axel med vanliga spiralfjädrar. Men den ger väldigt säkra köregenskaper. Det ska gärna erkännas att Volvos nya holländska sportbil 480 är på många sätt en mycket intressant bil. Den är ju säker på vägen, den har en praktisk och rymlig kaross och en rad småfinesser. Och framförallt så är det ju Volvos första försök med en framhjulsdriven bil. Men frågan är om det räcker i den stenhårda konkurrensen kring bilarna i 130 000 kronors klassen. Det behövs lite extra för att kunna hävda sig i den prisklassen och det tycker jag den här bilen saknar. Möjligen kan den kommande turboversionen ge 480 det där lilla extra lyftet som det behövs. Men framförallt är den väl intressant ur en annan synvinkel och det är att mycket av konstruktionen sannolikt kommer att ligga till grund för den familjebil som inom några år från holländska Volvo kommer att ersätta den nuvarande 300-serien.